Ja. Vi är uppe i dal nummer 2 idag. Det kan bli lite regn. Bäckerei Niedermeier. Bravo! Vi kunde komma ner över. Ja. Driftgott. Highest mountain. Ice beer, bitte.
Lustig ist das Ding, euer Vänta på assisen! Vi bara hem. Kolla på Tyskland, Brasilien. Viva Brasilia! Brasilia! Så lite på med surfglasögonen. Nej.
Knoblauchsuppe. Brasil!